Och det ser vi ju väldigt många olika diskussioner på helt andra områden också. Andreas, vad tänker du? Vad tycker du om debatten? Jag skriver nog under på allt som Elisabeth sa där och just svårigheten med att få den där balanserade debatten. Det är klart att man kan känna sorg, man tänker på de vänner jag har med rysk bakgrund som levt mycket i Ryssland och som konfronteras hela tiden med en så svartvit bild av landet som svensk media lätt ger, sammanblandningen mellan landet och regimen och så vidare. Men den problematiken finns ju i andra länder också som vi också måste kunna förhålla oss, eller bilder av andra länder som vi också måste kunna förhålla oss kyligt till. Och det får inte leda till någon slags relativiserande där å ena sidan och å andra sidan, för det finns ett land i Europa som har ockuperat ett annat land och som har gått i krig. Det finns ett land som en regim som aktivt försöker påverka andra länders valrörelser, som försöker aktivt störa ut andra länders IT-system och så vidare. Och det är Ryssland och det vet vi. Och så finns ett antal länder som på olika sätt försöker hitta metoder för att försvara sig, trygga sin säkerhet, sin demokrati mot detta. Det kan finnas bra och dåliga metoder, men det är så kartan ser ut. Och det där måste man börja någonstans. Det får inte bli ni å ena sidan och å andra sidan. Sen apropå perspektiv, jag själv känner ju också att jag står för ett perspektiv som har kommit bort i debatten. Jag tillhör de här som tror att fred byggs genom handel, genom utbyte, kulturutbyte, ekonomiska utbyten, globalisering som ett sätt att man gör världen mindre, knyter. Alltså det som brukar kallas för det liberala perspektivet i internationell politik som var väldigt populärt på 80-talet och 90-talet. Men som ju har fått falla tillbaka till förmån för det som brukar kallas för realistiskt, lite mer maktivistiska perspektivet. Så det är ju inte bara så att säga, det fredsrörelseperspektivet som kan vara marginaliserat, utan det finns ju andra perspektiv som inte heller kommer fram i den här. Det finns bara ett sätt att hantera detta. Visa. Jag tänker med att detta om vem som påverkar vem och vem som går vems intressen är den äldsta historien om både den svenska fredsrörelsen och den svenska försvarsvänliga rörelsen. De här polariseringen går lite grann åt båda håll. Å ena sidan delar av fredsrörelsen som ständigt anklagas för att gå ryska, tidigare kommunistiska ärenden, men också den försvarsvänliga falangen som så fort man flyttar en stolpe på en given militärförläggning i Sverige så förbereder man för ett NATO-inträde. Det har blivit liksom väldigt polariserat på båda håll, och det måste man liksom förhålla sig till, att det här är urgamla myter om varandra som är utgångspunkten för många debattörer. När man tar första repliken så utgår man från det här. Samtidigt så ligger det i sakens natur att det vi pratar om handlar om så här främmande makters försök att kontrollera oss, att bestämma över oss eller förbereda sig för att kontrollera och bestämma över oss. Att vi måste förhålla oss till det, men också förhålla oss till vilka metoder vi använder i när vi försvarar det som vi vill försvara. Håller jag med Andreas att där är ju det är många perspektiv. Det är dels handelsperspektivet, utbytesperspektivet. Det är dels icke-våldsperspektivet. Kan vi förhålla oss till de här hoten som vi kan vara eniga om att vi ser på ett sätt som innebär nedrustning, på ett sätt som innebär att vi använder andra metoder för att lösa konflikter? Eller är användningen av vapen, upprustning, det givna bästa metoden. Så där sen det sista aspekten är väl här att det vi lär oss om framförallt Rysslands påverkan på, som du säger, valrörelser, opinionsbildning gör att vi kanske måste vara ännu mer vaksamma än vi har tvingats vara tidigare. Jag tänker att ett spår som borde kunna bära frukt är att säga att ja, det finns ett hot, men det ska mötas, precis som ni säger, med andra metoder. Och där är ju fredsrörelsen experter på andra metoder. Så det borde ju kunna vara intressant, hellre än att försöka förminska och därmed tappa i trovärdighet och säga att det är nog egentligen inget hot. Utan ja, det finns ett hot, men det är inte kulor och krut, i alla fall inte enbart kulor och krut som behövs för att möta det. Nej, precis. Nu ska inte jag säga någonting som jag tycker, men jag tycker som fredsrörelse att vi har mycket att vinna på att erkänna att vi ser saker från olika vinklar. Och jag tänker att vi båda läger, så att säga, skjuter sig i foten, och får använda det som militaristiskt uttryck. Men när man inte lyssnar på varandra och ser de olika aspekterna. Och
Och just det här att vi, när vi pratar om Ryssland, vi bara pratar om de militära, de här, vad ska jag säga, statsinitierade försöken att driva politik. Att se hur kan vi långsiktigt, om några generationer, ha fredliga relationer och att se människan som bor där i vårt grannland. För på något vis så känner jag, eller vi, att på något vis nu, och speciellt nu i valtider, att vi pratar mest, och politiker och ledarsidor pratar mest om försvarsförmåga och avskräckning. Det är liksom de stora musklerna. Och just det här att vikten av det långsiktiga fredsbyggandet, att nedrusta, alltså att våld föder våld ju, och att prioritera det förebyggande då, snarare än det reagerande när det gäller konflikter, och vikten av att hantera konflikter, som i sig inte är något negativt, utan det är ju någonting som verkligen är samhällsförändrande om det hanteras konstruktivt. I dagens klimat, varför tror ni det är så lite budskap i media om just den bredare aspekten av hur man kan hantera konflikter och hot? Andreas? Ja men det är klart att det, lite av det har vi varit inne på också. Mm. Vidhåller det här med att vi är inte vana vid att ge utrymme åt för många perspektiv på en och samma gång. Jag tycker också det finns, för att ge ytterligare exempel på det här med den här liksom fördummande polariseringen som Lisa pratar om, så hamnar vi i väldigt märkliga symboldebatter. För att ta Ryssland igen då, den här, ska den svenska regeringen åka till fotbolls-VM eller inte? Och så har man en position först och sen blir det fotbollsmässigt ett nytt läge, säger Stefan Löfven, och så går det att motivera. Om man, det som aldrig borde ha blivit en debatt. Alltså den här enorma, eller så de här kritikstormen som blir när man minister åker till Saudiarabien, eller om man har tagit på sig en slöja eller inte och så vidare. Alltså utgångsläget ska naturligtvis vara att man kan prata med alla. Att det är så vi bygger demokrati och fred i världen. Ingen var demokrat från början, va? Utan vi blir genom att vi påverkar på det sättet. Och ändå ska vi hålla på att sätta ner och markera direkt. Man får inte ens prata med, man får inte resa till, man får inte handla med. Och det, där upplever jag att det går åt fel håll. Att det där, från både vänster och höger, har sina olika favoritexempel på att försöka hitta symbolpolitiska snedsteg. Och det där måste vi bort ifrån oss. Där måste vi ha en mer krass syn på att vi måste prata, handla med företrädare för länder som vi ogillar. För att det är trots allt det bästa sättet att påverka dem. Det finns enstaka undantag, men överlag så har den sortens bojkotter haft dåliga resultat. Jag tänker att man aldrig får ge upp om detta, att våld inte är en vettig konfliktlösningsmetod. I varje givet läge kan man säga, vi gör kanske en annan bedömning av hotet från X, Y eller Z. I vilket fall som helst tror vi inte att det här hotet kan mötas med militära medel. Vi på skalan mellan Albanien som rustade upp sig till tänderna till slut, ingenting kvar annat än länderna, de här militärbunkrarna som liksom förorenar landskapet, och Costa Rica. Så vill vi gå mot Costa Rica, vi vill säga att vi är ett för litet land för att ens kunna hoppas på att försvara oss med militära medel. Det är fel strategi, det finns andra strategier, och vi vill i varje givet läge försöka använda oss av den. Och är det handel och goda relationer, eller är det också en konsekvent icke-våldspolitik, en investering i kunskap om konfliktmedling, en kunskap om förebyggande av konflikter. Vi ska vara liksom världens tankesmedja för icke-vålds lösning av konflikter. Den linjen kan man hålla och sen säga, ni räknar på det militära hotet från Ryssland, vi säger vi kommer aldrig att kunna möta det med militära medel här i Sverige, vi väljer en annan väg. Jag tänker att det handlar om att vara uthållig i det man tror på och står för, och sen inse att debattklimatet ändrar sig precis som det andra klimatet. Det och det fotbollsmässiga läget. Ja, nej, men det är ju så. Rätt vad det är så kommer andra aspekter att komma i ropet, och då gäller det att vara beredd och kunna också visa att det här har vi hållit fast vid hela tiden.
Och nu kommer ni andra springande och säger det här var intressant. Så kommer det att bli förr eller senare tror jag, för så har det blivit förr. Eller blivit vid tidigare tillfällen. Men det är svårt att säga när infaller det då. Och där är det ju helt naturligt att man känner en otålighet. Det här behövs nu, de här argumenten. Men det handlar om uthållighet, tänker jag. Ja, ja, Kristofres fyller 100 år nästa år. Så det är bara fortsätta. Sen är man nu ibland lite liksom skeptisk till där man lånar språkbruk från liksom våldsanvändarsidan. Vi är en humanitär stormakt. Vill vi ha stormakter? Liksom. Samtidigt som det är ju ett sätt att tala om att vi i Sverige har prioriterat det humanitära biståndet, det humanitära arbetet. Vi är en humanitär stormakt i det att vi lägger mycket resurser med mycket fokus. Vi är stolta på det. Vi bygger kunskap om det. Vi är viktiga aktörer i de här sammanhangen. Så det är möjligt att man ska vara lite pragmatisk där och tänka sig vad krävs för att Sverige ska vara en pacifistisk stormakt. Vad är det för investeringar som behövs i konflikthantering, icke-våldsanvändning, i tankearbete, i medlingsarbete för att vi ska kunna bli det? Att man kanske måste framea det så som en välbetald konsult skulle jag säga. Ja, precis. Det har vi inte så många av inom fredsrörelsen. Nej, men då tänker jag så här att det kommer vi in på. Just det här om svensk säkerhetspolitik och hur den ser ut nu. Och sen så det andra benet som fredsrörelsen jobbar väldigt aktivt med, och det är ju Sveriges export av vapen och krigsmateriel. Så det här är ju då en fråga som ni inte har kanske svaret på, men det skulle vara intressant att höra vad ni tror. Att om Sverige slutade helt med export av vapen och krigsmateriel, tror ni att svensk säkerhetspolitisk mediedebatt skulle se annorlunda ut? Ja, det tror jag. Jag tror att vi är ett krigsmaterielproducerande och krigsmaterielexporterande land väldigt mycket i vår självbild. Och klart att det innebär att det avsätts resurser på ambassader runt om i världen, svenska ambassader, för att försöka kränga de här materialen. Och det är militära attachéer som har det som uppgift att sälja JAS. Skulle de ha till uppgift att stödja det landets utveckling av konflikthantering utan våldsanvändning, så skulle man kanske stärka Sverige som pacifistisk stormakt istället. Så det är klart att det här handlar om resurser, det tror jag absolut. Alltså det är ju väldigt svårt att göra Sverige till en pacifistisk stormakt, eller åtminstone ett pacifistiskt föregångsland, så länge vi är en av världens största vapenexportörer och säljer vapen till ställen där de definitivt inte borde säljas till, ens med det regelverk som finns. Alltså den här, och det här tänker jag ändå, det här är väl ändå en fråga där fredsrörelsen kommer fram. Alltså när statistiken av vapenexport kommer, visst lyssnar inte journalister över hela linjen också på och det handlar ju väldigt mycket om att här finns det tydliga siffror, det finns statistik, man kan peka ut att nu har vi sålt sig så mycket och det har ökat och minskat och gått till de här länderna, konkret och handfast. Så det här är väl ett område ändå där ni får betydligt större genomslag än när det handlar rent allmänt om det mer svårfångades om konflikthantering och fredliga metoder. Och då det betyder ju då inte att jag säger att ni ska vara tacksamma så länge vapenexporten fortsätter, så att ni har möjlighet att komma fram i opinionen, utan det är naturligtvis så, inte så. Men så är det väl ändå. Sen har det inte så att säga hjälpt så där väldigt mycket än, men där handlar det återigen om uthållighet, tänker jag. Ja. Yes. Nej, men som sagt, oavsett om man tycker i sakfrågan, så är det lätt att hålla med om att det såklart påverkar, och att det också tror jag ingår lite i den svenska självbilden som är splittrad här, men det är en aspekt av detta att vi har sedan länge en vapenindustri som vi framgångsrikt exporterar. Det kan man tycka vad man vill då, men det är svårt att förneka det. Ja. Då skulle jag vilja vända mig till den entusiastiska och fina publiken här. Om ni har någon fråga som ni skulle vilja ställa till oss, eller här i panelen. Så gärna namn och om du kommer från någon organisation eller så. Ja, Bertil Lundgren. Jag kommer från Borgens kommun, men jag är på egen bekostnad, kan jag säga.
Ja, nu var du, din sista fråga här snuddade ju vid det som jag hade funderat lite på, och det är det här med budskapen som finns. Ni har pratat om här, de här två motsatta budskapen om fred och våldsanvändning. Och det som slår mig är ju att man kanske börjar titta på vem står bakom budskapen. När man för att få liksom en mer klarhet i debatten då, och det kommer ju in på nu när det gäller den svenska vapenindustrin. Men det finns ju också NATO och mycket, mycket större och mäktigare intressen som påverkar den svenska debatten alla gånger. Vi kan ju inte ens säga nej till kärnvapen idag, vilket är väldigt uppseendeväckande i ett historiskt perspektiv med Sverige som humanitär stormakt. Eller värdlandsavtalet. Det kan jag säga kort och bara för avslutningsvis att det skrämmer mig mycket mer med USA och vår involvering i storpolitiken med den stora militärmakten och ekonomiska makten. Så har du någon fråga till panelen? Ja, hur ni ser på varifrån de olika budskapen kommer.